Nu ska vi gå igenom tre räkneregler eller lagar som gäller för logaritmer. Den första regeln eller lagen. Lag 1 ser ut så här. Vi har logaritmen för AB, vilket är samma sak som logaritmen för A gånger B. Så är det samma sak som logaritmen för A plus logaritmen för B. Vi har alltså en lag som säger att vi kan skriva om mellan om vi har två logaritmer plus varann till att vi sätter in dem i en logaritm med gånger. Eller tvärtom. Vi har lag 2. Den ser ut så här. Logaritmen för A delat på B är samma sak som logaritmen för A minus logaritmen för B. Alltså, om vi har en logaritm med ett bråk kan vi dela upp det i två logaritmer med minus mellan. Eller baklänges, två logaritmer med minus kan bli ett bråk med en logaritm. Och den sista lagen, det är den vi använt när vi har löst exponentialekvationer hittills. Den ser ut så här. Logaritmen av a upphöjt till x. Samma sak som x gånger logaritmen a. Alltså, vi flyttar ut exponenten. På formelbladet så står den som logaritmen av a upphöjt till p är lika med p gånger logaritmen av a. Så ni känner igen det. Men det är fortfarande samma regel att exponenten får flyttas ut utanför. Nu ska vi lära oss att använda de här för att lösa ekvationer med logaritmer i. Och då finns det några allmänna varianter. Vi börjar med att ta exemplet logaritmen av 4 plus logaritmen av 250. Om vi vill bara lösa ut vad det här blir så skulle vi kunna slå logaritmen av 4 på miniräknaren och logaritmen av 250 på miniräknaren och så räkna ihop det. Men vill vi räkna utan räknare så använder vi oss av de här lagarna för att göra genvägar. Och då finns ju lag 1 som säger att plus mellan två logaritmer blir gånger och en logaritm. Så då kan vi alltså skriva det här som logaritmen av 4 gånger 250. Och 4 gånger 250 det är 1000. Och logaritmen på 1000 den är mycket lättare, den är ju 3. Det här var alltså mycket snabbare och mycket enklare än att räkna ut den där. Målet med de här är alltså för det mesta skriva ihop det till en logaritm som är mycket lättare att räkna. Det samma mål gäller för den här. Logaritmen av x minus logaritmen av 2 är lika med logaritmen av 13. Som den är så är den svår att lösa. Men om vi skriver ihop den så vi har en logaritm på varje sida, då får vi göra en liten specialgrej. Logaritmen av x minus logaritmen av 2 ser väldigt mycket ut som lag 2. Har vi två logaritmer minus varandra kan vi skriva ihop dem som ett bråk. Så då får vi nu med lag 2 logaritmen av x delat på 2 är lika med logaritmen av 13. Om vi nu resonerar logiskt så ska vi ta logaritmen av något. Det ska bli samma sak som logaritmen av 13. Då måste ju de här två bli samma. Annars kommer det aldrig bli samma tal. Alltså vet vi nu att vi lika gärna skulle kunna stryka logaritmen eller ignorera logaritmen. Att x delat på 2 måste bli 13. Alltså är x 26. Så anledningen till att vi försöker få ihop det till en logaritm är för att vi ska kunna resonera så här. Att vi inte bryr oss om logaritmerna. Vi tar ett lite mer avancerat exempel. 3 gånger 5 upphöjt till x är lika med 4 gånger 3 upphöjt till x. Nu står det ju x och grejer överallt. Vi vill ju ha alla x på samma sida och allting annat på andra sidan. Så jag skulle vilja ha den här trean där borta och den här trean där borta. Det åstadkommer vi enklast genom att dela på 3. Dela på 3.
Då får vi 5 upphöjt till x är lika med. Och nu räknar jag de här två, för det är de två som kommer stå tillsammans. Den här är ju fortfarande med x och den vill vi flytta på. Och så delar vi på 3 upphöjt till x för att flytta den hit. Och då får vi 5 upphöjt till x delat på 3 upphöjt till x är lika med 4 delat på 3. För de här två tar ut varandra. Den här ser ju ganska konstig ut. Men den löser vi precis som om det hade stått 5 upphöjt till x lika med 4. Vi gör logaritm på båda sidor. Så vi får logaritmen för 5 upphöjt till x delat på 3 upphöjt till x är lika med logaritmen för 4 delat på 3. Nu använder vi oss av lag nummer 2. Den här. Och skriver om det här som logaritmen av 5 upphöjt till x minus logaritmen av 3 upphöjt till x. Jag gör det här nu för att splitta ut dem i mindre delar för att sedan kunna få ut mina x. Och vi skulle ju kunna skriva om den här också med log 2. Delat blir minus och vi får logaritmen av 4 minus logaritmen av 3. Och så får vi flytta ut x:en med hjälp av log 3. Och då får vi ju x gånger lg 5 minus x gånger lg 3 är lika med lg 4 minus lg 3. Eftersom vi har x på det här och här så kan vi nu bryta ut det. Så vi får x gånger logaritmen av 5 minus logaritmen av 3. Nu bryter jag helt enkelt ut x ur båda. Syftet med det var ju förstås att få någonting som jag kan flytta bort hit bort så att x blir själv. Och det kan jag göra nu. Jag kan dela med hela den här parentesen. Logaritmen av 5 minus logaritmen av 3. Och då får vi x är lika med logaritmen av 4 minus logaritmen av 3 delat på logaritmen av 5 minus logaritmen av 3. Och slår vi ut det här på miniräknaren så blir det ungefär 0,56. Så det är egentligen regler för att jonglera runt och tillverka enklare uträkningar än de vi har haft förut. Om vi nu ska bevisa eller härleda de här reglerna. Så vi börjar med log 1. Det var ju den som var logaritmen för AB. Eller logaritmen för A gånger B. Det är samma sak som logaritmen för A plus logaritmen för B. Om vi nu ska bevisa den. Så gör man det, eller man gör det egentligen med alla de här lagarna. Genom att skriva om talen som potenser med basen 10. Om vi börjar med logaritmen för AB. Så kan vi skriva om det som logaritmen för A gånger B. Så skriver vi om A som en potens med basen 10. Och B som en potens med basen 10. Då kommer det se ut så här. Logaritmen A. 10 upphöjt till logaritmen av A gånger 10 upphöjt till logaritmen av B. Därför att när vi skriver om ett tal som en potens med basen 10, då skriver vi 10 upphöjt till logaritmen av talet. 10 upphöjt till logaritmen av A är A. 10 upphöjt till logaritmen av B är B. Om vi nu tittar på de här så kan vi förenkla de två. Med hjälp av potenslagarna. För de har ju båda basen 10. Och gånger mellan potensen med samma bas. Blir plus i exponenterna. Så det här. Blir alltså. Logaritmen av 10. Upphöjt till logaritmen av A. Plus logaritmen av B. Vi har utnyttjat en potenslag här. För att komma till. Logaritmen av A plus logaritmen av B. Och. Om vi kommer ihåg nu våran regel att logaritmen av 10 upphöjt till x är samma sak som x. Så utnyttjar vi det. Logaritm och 10 tar ut varann. Kvar blir exponenten. Logaritm 10. Kvar blir lga plus lgb. Logaritmen av a plus logaritmen av b. Och då har vi ju nått slutet. Så härifrån
Och hit kommer vi att skriva om basen 10. Om vi ska bevisa lag 2 då. Då hade vi logaritmen av a delat på b. Det ska bli lika med logaritmen av a minus logaritmen av b. Samma princip. Logaritmen av a delat på b ska skrivas om med 10. Så vi får logaritmen för 10 upphöjt till logaritmen av a delat på 10 upphöjt till logaritmen av b. Det skriver jag om talen a och b. Men en division med potenser med samma bas kan vi ju ta minus exponenterna. Så då får vi logaritmen av 10 upphöjt till LGA minus LGB. LGA minus LGB. Och när vi står så här så tar vi logaritmen av 10 ut varandra. Och kvar får vi logaritmen av A minus logaritmen av B. Och då är vi framme. Det går till slut. Den sista lagen, lag 3, ser ju ut här då. Logaritmen av a uppe till x är lika med x gånger logaritmen av a. Ska vi bevisa den använder vi samma princip. Logaritmen av a uppe till x är ju samma sak som logaritmen av. A ska skrivas om till 10 uppe till logaritmen av a. Och om det där är a så ska det vara uppe till x. Nu använder vi potenslag igen. Om vi har dubbelt upphöjt så kan vi ta gånger mellan exponenterna. Så det här är samma sak som logaritmen av 10 upphöjt till x gånger logaritmen av a. Här skriver man alltid x framför för att vi ska veta att x inte ingår i logaritmen utan att det är gånger logaritmen. Samma princip, LG av 10 tar ut varann. Kvar blir x gånger logaritmen av a. Och där är vi framme. Tre hyfsat simpla bevis som man bör kunna för att kunna nå de högsta betygen. Eller kunna genomföra i alla fall.